Thank you.
var rätta lite med honom.
Thank you.
hoppa helt då på under det 15 år. Men jag vet inte vad som känner det. Jag det är en stark taket på det. Så vet jag bara hur ni är då. Det är vanskelig att komma ut på unna när det är köpa mat och det. Nej, jag var på den sista kampanjen. Spännande att du spårar hur det brinner. Det är inte kanske det är så. Det är bra i dag. Kom igen, Sindrun! Kom igen, Sindrun! Thank you.
Hæ? Det er to på da. På tredje. Det var en tredje, det ikke fikk med meg igjen i starten. Det det sånn. Thank you.
Det är inte tryckligt då. Ja, det är inte. Efter kompisen har jag Yeah.
utvikling av studiet. Det ikke så effektiv lenger, men det veldig ordentlig. Yeah.
Ja, det var vart det gick, men den krokade lite. Ja, men den gick ut och satte flyg i marken. Ja, det gjorde en vändning på Finnmarken. Det var på hund nummer 5 då, var det klart. Ja, men vinnar klocka kvart på fyra är rätt bra. Yeah.